Renmärkning i Jukkasjärvi. Medan Yrsa och jag märker ungdjuren, kan du då Malcolm gå till tandläkaren? Du har borstat tänderna, hoppas jag. Syster, kan ni hänga med på lampan? Så. Jaha. Hur står det till? Ja, jag själv mår ganska hyfsat. Ja, jag mår bra. Goddag, Malcolm. Ja, ja. Borsta tänder på morgon på kväll. Ett gärna ett äpple med dig, karamell. Syster. Ja, Malcolm. Hoppa upp och sätt sig, Malcolm, lilla. Nu ska vi få... Nu ska Malcolm få en haklapp. Så har du väl vuxit ifrån nu. Du är väl stora karl, Malcolm, eller är du? Ja, nästan stora karl, Malcolm. Doktorn ska också ha haklapp, fast en högre upp munskydd. Ja, slipper de teckna min mun så mycket. Men håret ska de få jobba med allt. Men fan, det smakar som tidigare patient. Ja, vi börjar, Malcolm lilla, med att hissa upp stolen. Malcolm åkte berg- och dalbana tidigare. Malcolm, så åker vi upp, ner, så tippar vi. Men Malcolm, hallå? Malcolm. Vad fan är han? Jag suttar i din lilla fyllning. Och så du har tagit i doktorns blöja. Det stämmer, Malcolm. Doktorn har också blöjor. Kvinnliga doktorer. Precis, Malcolm. Först kanske vi ska ta röntga. Så då sätter man ett sånt här röntgningsapparat mot huvudet och kan syster trycka. Så, ja. Får man alltså en klar genomskärningsbild, Malcolm. Så, tack syster. Ja, nu ska vi ta den här lilla petmojen på tanden, Malcolm. Det är rätt, jag behöver inte göra ren den speciellt för att jag haft den. Det är bara när jag haft den i min stjärt som jag måste göra den ren, Malcolm, lilla. Ja, det här är en salivsug som... Men fungerar det inte? Vad kom du på det här? Ja, nu fungerar det inte. Sen ska vi använda en sån här liten för att göra avtryck. Då häller man på lite så här. Och så, sen så gäller det Malcolm. Så stoppar man in. Så stoppar man in den Malcolm. Och då gäller det alltså att inte glömma bort den. Så att den stelnar. Borsta tänderna morgon och kväll. Ge äpple med sig systrar. Ett gärna äpple men ej karamell. Jag vill gärna ett bokmärke. Nej, men det är ju den tidigare patienten. Vad vill ni, doktor? Jag glömde bokmärke. Ja, så ni glömde bokmärke. Ge hit boken då, så ska vi göra ett märke. Ni fick ett märke i boken. Så, har ni fått ett bokmärke. Gå ut nu med en gång. Jag håller på här med en annan patient. Så, Malcolm, vad var ni väl doktorn på med? Väl, Malcolm, här har vi en tåg. Kom hit, syster, så ska vi visa patienten.
snickare ungefär, och då är det ungefär som att det drar ut en spik. Så, tack syster. Syster, ett bokmärke efteråt. Jag tycker inte balkon det. Och den här borren ska vi strax använda. Det är en turbinborr. Malcolm, den sprutar lite vatten, den duschar. Alltså, så kan man duscha. Ja, och så. Och så kan man duscha. Och sen kan man ta den lilla blåsen när man ska torka håret så här, Malcolm. Är doktorn Ats acceptabel nu? Malcolm, håll i spegeln för doktorn se. Malcolm kan hålla. Men se där en liten bobba. Nu ska vi ta den. Det var roligt. Och det är inte bara väggarna som är smutsiga. Golvet, det behöver dammsugas. Med en liten sugmalkon. Du kan vi suga. Och suga. Nu innan vi börjar, Malcolm, så kanske tanden ska sussa lite. Och då har vi den här lilla sprutan. Den är inte farlig. Den sticker bara som en liten mygga. Så, som en liten mygga. Alltså sticker man så. Så. Nu ska du ju jobba med håret! Mottagningen ligger. Då sätter ju en tandsköterska dit. Två trappor.